Klart. Två. Kör. Nummer ett, Vita Express, öppnar bra men galopperar. Då är det nummer två, Holy Guacamole, och nummer tre, Lukas K, som har öppnat bäst. Galopp också för nummer fem, Glory Lane. Tre, Lukas K, före två, Holy Guacamole. Sedan är det nummer fyra, Prins Gunnar, utvändigt där favoriten. Nummer sex, Glorious Art, och så är det nummer sju, Spring On. Tre, Lukas K leder upp till passering 500 meter efter 1.21,0. Följs närmast av nummer två, Holy Guacamole, utvändigt där som första häst i andra spår, favoriten sex, Glorious Art. Sedan är det nummer fyra, Prins Gunnar, och sju, Spring On. Nummer tre, Lukas K, längden före två, Holy Guacamole, och sex, Glorious Art. Sedan är det fyra, Prins Gunnar, och sju, Spring On. Tre, Lukas K, med favoriten sex, Glorious Art, på utsidan. Nästan är på väg upp till passering 1000 meter, som då har öppnats efter en 19,6. Vi börjar sista varvet med tre, Lukas K, i ledning. Favoriten sex, Glorious Art, på utsidan. Där bakom två, Holy Guacamole, sju, Spring On. Sedan är det nummer fyra, Prins Gunnar, och nummer ett, i Vita Express. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan med nummer tre, Lukas K, och sex, Glorious Art, där framme. Följd av två, Holy Guacamole, och nummer sju, Spring On. Femte häst är fyra, Prins Gunnar. Mitt på sista bortre långsidan så är det tre, Lukas K, sex, Glorious Art, där framme. Tredje häst är nummer sju, Spring On. Fjärde två, Holy Guacamole. Hästarna ska in i sista kurvan med tre, Lukas K, sex, Glorious Art, där framme. Tredje häst är nummer sju, Spring On. Så bryter favoriten sex, Glorious Art, ut och tappar några längder på ledande nummer tre, Lukas K, men är på väg tillbaka igen in i matchen. 3, Lukas K, 6, Glorious Art, tredje häst nummer 7, Spring On, när hästarna kommer in på upploppet. Invändigt 3, Lukas K, utvändigt 6, Glorious Art, 3, Lukas K, 6, Glorious Art, sida vid sida. Nu har favoriten ett litet grepp på invändigt 3, Lukas K, som försöker komma tillbaka och gör det. 3, Lukas K!